Bockförvaltningen på den här marken är väldigt bra nu och har varit där några år nu. Det finns potentiella bockar som kan bli riktigt fina och det har vi sett nu senaste åren. De 3 senaste åren på den här marken så har jag kunnat skjuta i medaljbockar. Första året så sköt jag en silverbock och sen en guldbock och sen en bronsbock. Och de hade kollat ut god tid så att säga. Så det är extra kul när man får lite belöning för arbetet som man lagt ner på inventeringen. Så det är ett bra kvitto på att man har bra koll på stammen. Nu andas ut. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Idag är det den 15 augusti. Det är dagen före bockpremiären. Dagen som många har väntat på. Som anses vara startskottet på jaktsäsongen. Vi befinner oss idag på en mark som har en väldigt god rådjursstam. Jag smyger runt lite grann här på marken de senaste timmarna idag. Nu är klockan en bit över 9 och det börjar skymma. Det finns en hel del bra kandidater som jag haft koll på de senaste månaderna och åren framförallt då. Men det är en som vi kommer göra lite extra försök på imorgon. Men jag tycker att nu drar vi oss hemåt och får några timmars sömn. Sen kör vi imorgon. Skitjakt på er allihopa. Mitt namn är Einar Norin. Jag bor på en hästgård utanför Västerås tillsammans med min sambo och vår Münsterländer Stella. Jakten har funnits med mig sedan barnsben och har med åren blivit en allt större del av mitt liv. Idag ska ni få följa med mig på bockpremiären som är en jakt som ligger mig lite extra varmt om hjärtat. Den här bockpremiären kommer vi att lägga störst fokus på en bock som jag anser är äldre. Den har bara som 2 stycken spetsar. Jag skulle tro att det är retur. Den går på ett ställe som är lite svårt att komma åt den med tanke på hus runt omkring och kulfång. Men det är den vi kommer att lägga absolut störst fokus på. Sen finns det andra bockar som kan bli aktuella, men av förvaltningssyfte så är det främst den som vi kommer gå efter. Ganska tidigt på morgonen, men nu börjar det ljusna lite grann. Befinner mig här ute på platsen som jag tänkte ska stå på första lockpasset. Så att jag tycker att vi drar igång och börjar locka lite, får se om det händer något. Vinden ligger helt perfekt. Jag vinner rakt i ansiktet. Så att, det går inte att skylla på vinden i alla fall. 03:40 ringde klockan i morse och det är äntligen dags för den här fantastiska bockpremiären. Det är inte den första bockpremiären för mig. Jag har haft en hel del innan, men förväntan och nyfikenheten, spänningen, längtan, den är densamma varenda år. Den bästa jakten är ju trots allt den som snart ska påbörjas. Ja, nu ser vi några rådjur, men det är ju en 500-600 meter bort.
Men det är ingen av de individerna som vi ska komma åt. Så vi fortsätter. Vi efterfrågade några bilder från er kring er bockpremiär. Här kommer några bilder på er som har haft mer tur än vi har haft så här långt. Bocken som jag vet rör sig på en väldigt liten yta. Och vi blir väldigt begränsade vart vi kan stå med tanke på husen runt omkring och kulfånget. Så det är därför som vi står ganska så öppet nu. Men vi har inte jättemycket var i det här läget. Säkerheten först. Man vill alltid sträva efter att ha vegetation bakom sig så att man smälter in så mycket som möjligt. Att täcka händer och ansikte är absolut att rekommendera. Nu hade inte jag några handskar med mig så. Men främst att stå still. Det är absolut viktigaste. Vi tar och smyger oss vidare. Här var det ganska så lugnt så att vi kollar läget lite längre bort. Jag vet att det finns en bock som går längre bort på ett annat ställe så att vi kan kolla där. Där vi befinner oss nu är en ganska så avlång remsa kan man säga utav marken. Och vi har vinden rätt i ansikte och vi kommer att stanna till på ett ställe och locka ungefär 20 minuter. Har vi inte fått någon respons då så kommer vi gå på 100 meter till en lämplig punkt, ställa oss och locka. Och så där kommer vi hålla på 4-5 gånger nu. För ibland så är det så att även fast man har bockar på kanske 300-400 meter så är det inte alltid man får in dem på lock. Utan man kanske behöver närma sig. Så att det är väldigt varierande. Så det kan vara bra att röra sig. För har man inte fått någon respons på. Ja men som nu är det kanske 20 minuter. Då bör det inte vara någon bock som är intresserad i alla fall i närheten. Nu ska vi ta och kliva upp här i tornet så att vi kommer upp lite grann i höjd. Och sen testa locka lite grann. Ifall det är så att det ligger en bock och någon get där ute i höga gräset. Ja, där har vi en bock, men den är alldeles för ung. Det är inte det vi är ute efter. Då har vi tagit oss upp på ett hygge. Vi står lite högre så att man ser en bra bit. Så ska vi ta och locka lite grann. Jag har sett en del rådjur här tidigare så att ja, vi får se. Ja, nu är klockan 7. Vi har varit ute sedan 4. Vädret börjar visa sig nu också. Det börjar duggregna. Så att vi har sett en bock. Inte rätt bock för att skjuta. Så att vi avstod. Och nu tar vi och vilar lite grann så gör vi nya försök.
Nu kör vi ett nytt försök. Det är strax efter lunch och så här mitt på dagen så brukar bockarna, djuren generellt, röra sig mer uppe i skogen och vi kommer göra detsamma. Väldigt mycket vegetation här inne, dålig sikt. Så här har vi en liten yta som är lite mer öppen och en ung skog rakt fram här. Så att vi testar första loppasset här, så ser vi. Nu har vi lockat ungefär i 20 minuter och inte fått något gensvar, så att vi rör oss vidare till nästa ställe. Nu har vi vinden rakt i ansiktet. Här är lite mer gammal skog, så lite mer öppet. Och sen en åkrar. 200 meter in i den riktningen. Så att, ja. Vi gör ett försök. Ja, det verkar inte ge någonting det här stället heller. Bockarna och jag tänker inte riktigt samma just nu, verkar det som. Men strategin som vi kör just nu är att ligga rätt i vind och sen så lockar vi ungefär 20-25 minuter varje ställe. Och sen flyttar vi oss ett 100 meter och så kör vi samma doning igen och så håller vi på så. Så att vi går till nästa ställe. Så hoppas vi på bättre lycka där. Nej, ingenting här heller. Brunsten är nog över. Jag har ändå testat lite olika lockpipor och de bockarna vi såg igår, dels många går själva, så att de verkar inte bry sig riktigt. Vi kommer göra ett nytt försök senare, så får vi se. Generellt här så verkar det tyvärr som att brunsten är över. Vi får inget bra svar. Det är ingen get som kommer på någon lock och verkar inte ha någon bockar efter sig. Så att tyvärr så verkar det vara sluttampen, om inte annat, över. Och så har det tyvärr varit de 2 senaste åren nu. Så att det blir tufft jobbat. Så nu kommer vi sikta in oss på kvällspasset och då hoppas vi, som vi har gjort hela dagen, på gammelbocken som jag kallar den då. Och vi kommer nog inte att hålla på och locka så mycket eftersom att vi inte har fått någon respons varken i morse eller nu mitt på dagen. Så blir det att smyga runt lite grann och även sitta stilla. Ja, nu är klockan 8:45 och det här blir sista rycket för idag. Så att vi ska se om vi kan komma åt gammelbocken eller om det blir någon annan lämplig bock. Återstår att se, men nu är det dags att vi ger oss ut.
någonting som kommer på lock i alla fall. Kronhind och en kronkalv. Kronhind och kronkalv. Kommer väl locka. Någonting kommer i alla fall. Men vi är ingen bock, så vi rör oss till nästa ställe. Det kommer lokan där. Det kommer gåendes på vägen. Ser du? Okej. Det kommer. Det är inte jättelångt. Inte konstigt, det är inte någon bock. Kanske inte är så jättekonstigt alla gånger att man inte ser så jättemycket rådjur som vi brukar göra. När det finns lo. Det har vi sett någon gång förut, men ja, nu fick vi se ganska nära i alla fall. Det är fina djuren, absolut, men tråkigt för rådjursstammen. Och tråkigt för oss. Jag får nästan lite så här, det kan vara den. Det kan vara den. Det är inte den där kan vara en jätte. Jag vet inte, jag fick för mig att det var en smått kramsig. Några jättesmå horn, men det ser man jättetydligt på halsen att det är en jätteung bock. Ja. Så blev det den här dagen på premiären. Klockan är 21:36. Det var ett par minuter kvar. Sen är det skjutförbud på bocken. Så att jag börjar röra mig hemåt. Jag har haft en fantastisk dag ändå. Men det går inte alltid som man har tänkt sig. Nej, det vart ingen bock på den här premiären. Vi har inte lyckats komma åt den här äldre bocken. Vi har haft några andra bockar, men och framförallt en där, men som den måste växa på sig. Den är inte lämplig att ta nu. Så att därav så har det inte blivit någon bock på den här premiären. Men vi har gjort ett tappert försök och jag kommer att fortsätta försöka komma åt den här gamla bocken de kommande dagarna. Så att vi får köra vidare de nästa dagarna helt enkelt.
Nu andas jag ut. Klockan är 4:45 och det är den 20 augusti då. Äntligen, jag säger äntligen, för nu har jag kommit åt bocken som jag varit ute efter sedan den 16 augusti. Jag har haft koll på den, ja, drygt 1,5 år nu. Tjock hals, korta grova horn. Ja, det här känns fantastiskt. Riktigt jäkla kul. Jag har stött på den nu. Det här är alltså 6:e gången sedan den 16. Ute jättekort tid på morgonen, jättekort tid på kvällen. För att sen gå undan, och han skiter i och kom på lock. Men nu lyckas jag över listan. Ja, det känns riktigt bra. Det gör det. Ja. Smög ut här för en timme sedan ungefär. Nu är jag snart 5:30. Och i morse small det. Riktigt jäkla kul. Det här kommer jag minnas. Det är det här som gör att det är jakt. Verkligen. Och bara gå ut och skjuta en bock för mig. Det är roligare att kunna utse en bock som är lämplig att skjuta. Och kunna ha en bra rådjursstam. Riktigt kul. Nu är det hem till slakteriet.